igång kameran. Timer med. Går timer? Nej, inte jag kan ha det. Nej. Ja. Thank you.
tajmen. Spring kameran, stäng av. Stavning mår, ha det. Vad sa du? Stavning. Jag stappar. Ja? Jag stappar inte. Gjorde du inte? Jo, jag gjorde. Stappar inte. Vad sa du? Jag sa... Målet... var... att göra massa dabbel, Anders. Efter det. Ja. Var kom han? 17 av helst. Då har jag gjort 16 dabbar. Ja, 16. Fan. Ja, det är ju som det. Här ska jag ha en. Rest. Lite grann och sen kör jag ner. Rest as needed. Redo. Redo. Jag tyckte vi kämpade väl, Hjelmberg. Ja, vi var jätteduktiga. Ja, tack. Ja. Tack då, tack. Och tack och hjälp. Ja, de kan vara varma. Ja, släng nu. Kniven, tar jag mig. Du, det är enklare att du räknar sig ingen hand, kan jag säga. Det förstår jag det. Jävlar vad svårt det var. Jag fick ungefär hållet tempo och försök och inget mer, men... Ja, det har varit ungefär. Man snubblar mer på dubbla. Det skulle vara någonting liksom att, som kände av vajen under skorna. Man lätt skulle kunna klicka dit. Lite sprut. Ja, men typ ett sånt här element. Håller på så här, men vad heter det? Det var lättare om man kör med en bredare band också. Ja, det är ju inget jag tungt. Jag försökte räcka inte varje gång hälen lyfta, för det var ju liksom ingen... Det var så här. Ja. Det var inte... Man vill ju inte lyfta mer än... Nej, mer det är inte så här. Kan inte göra det lätt för mig. Nej. Vad händer? Känns det ju. Det var rätt så kul ändå. Ja, det är. Roligast hittills, tror jag. Ja. Fortime. Vad heter det?